Om du använder en Chromebook eller om du av någon annan anledning inte kan ladda hem och installera PowerPoint på din dator. Och så får du i uppgift att du ska spela in röst till ett bildspel. Då får du lite trubbel, för i webbversionen av PowerPoint där finns ingen funktion för att spela in berättarröst. Och sättet att lösa det här på, det är att du väljer att köra ditt bildspel online. Och under tiden som du kör ditt bildspel så spelar du in din berättarröst med ett program som spelar in din skärm. Jag ska visa precis hur det funkar. Det finns ganska många olika sådana här program och tjänster. Men en som ofta brukar rekommenderas just för Chromebook, det är en som heter Screencastify. Och Screencastify, det är ett tillägg som du installerar i webbläsaren Chrome. Så det funkar inte bara på Chromebook utan på alla datorer där man har Chrome installerat. Och precis som alla andra Chrome-tillägg så installeras det genom att du går till Chrome Web Store och där väljer du att du vill lägga till Screencastify i din Chrome. Det är gratis att installera, men i gratisversionen är du begränsad till 5 minuters inspelning. Så det gäller att du har skrivit ett manus och att du vet vad du ska säga. När du då har installerat och lagt till Screencastify i din webbläsare så kommer det som en liten orange pil här uppe, eller rosa är den kanske. Och det är den som används för att starta Screencastify. När du startade första gången behöver du logga in med ditt Google-konto och du behöver också godkänna att Screencastify får lov att få tillgång till mikrofon och webbkamera. Och då kommer vi till det som ska göras i själva PowerPoint. Och det är att du i PowerPoint nu ska välja att visa ditt bildspel från början. Men innan du gör det så behöver du köra igång Screencastify. Det innebär att det kommer att bli en del inspelat precis i början som inte ska vara med. Men det ska jag visa dig hur du klipper bort sen. Så du börjar med att klicka för att sätta igång Screencastify. Och så väljer du att du vill spela in skärmen, att du vill ha med mikrofonen. Om du vill kan du välja webbkamera också, men det behövs inte. Och så klickar du här för att starta inspelningen. Och då måste du också än en gång välja att det är hela skärmen som ska spelas in. Jag råkar ha två skärmar så jag får klicka på den skärm jag vill spela in. Men när du har klickat på bilden av din skärm så kommer det upp en knapp där det står dela. Och det betyder alltså att du delar ditt fönster till Screencastify, inte att du delar det med hela världen. Det kommer upp en liten rad här nere som talar om att du spelar in. Den föreslår jag att du döljer så att inte den kommer med på inspelningen. Och sen är det då äntligen dags att köra igång PowerPointen i visningsläge för att kunna börja prata till den. Det är helt fantastiskt vilka detaljer det finns i en vinge. Och just nu ska jag prata om det. Där var min mycket, mycket korta inspelning klar. Och nu trycker jag Escape på tangentbordet för att komma ifrån helskärmsvisningen i PowerPoint. Och sen trycker jag igen på Screencastify-symbolen. Och väljer att jag vill stoppa inspelningen. Och då ser jag genast här en förhandsgranskning av min inspelning. Och som du ser så har den ju nu spelat in för mycket. Så nu behöver det här trimmas lite grann eller redigeras. Och då väljer du öppna i editorn. Och här ser det lite suddigt och fult ut, men det är bara en förhandsgranskning. Så det är ingenting som man behöver bekymra sig om. Och sen gäller det att hitta rätt ställe i filmen där jag så att säga började prata på riktigt. Det går att göra genom att klicka på play här och sen så pausa när det är på rätt ställe. Eller går det att hitta rätt ställe genom att dra i den här linjen och sen lyssna när jag tror att jag är på rätt ställe. Så nu har jag den här vita linjen stående i filmklippet på precis det stället där jag börjar prata och säga vettiga saker. Och för att nu ta bort det som är före strecket så klickar jag mitt på filmklippet och på strecket och sen så på den lilla saxen. Och då delas klippet i två delar och sen klickar jag på delen som var före strecket och på soptunnan för att få väck den. Och sen gör jag samma sak för att försöka hitta slutet.
Jag drar i strecket till jag kommer till det stället där jag slutade. Och sen får jag också lyssna, spela och lyssna. Där är mitt slut och då klickar jag igen. Och sen så på saxen och så tar jag bort det som är efter. Och när jag är jättenöjd med min inspelning så väljer jag att exportera. Och här går det då att välja antingen att exportera direkt till Google Drive, vilket ju är bra om du har en Chromebook. Eller så väljer jag att jag vill exportera som MP4 för att få ladda ner den till datorn. Och det är det jag väljer, så då får jag skriva ett namn. Och så klickar jag för att ladda ner. Och det här tar en liten stund och sen kan jag välja att spara filen. Och därmed var jag färdig och nu har jag en röstinspelning till min PowerPoint.